Så där, jag använder koordinatsystemet för att lösa den här uppgiften. Här så har jag att f av 2 lika med 4 och f av 3 lika med 1. Så jag markerar att en ruta i koordinatsystemet är 1 bara för min skull för att komma ihåg det här. Och så sätter jag ut den här punkten som jag har här att när x-värdet är 2 så är y-värdet 4. X-värdet 2, 1, 2, 3, 4. Sådär. Och När x-värdet är 3 så är y-värdet 1. Så 1, 2, 3. Så har jag där. Så. Och Det jag gör nu sen då det är att både bestämma lutningen här. Och Lutningen det brukar vi kalla k-värde. Om vi skriver en rätt linje så kan vi skriva den på y är lika med kx plus m. Och k-värdet. Det är förändringen i Y-led genom förändringen i X-led. Och här Om jag går ett steg i X-led så minskar Y-värdet med tre. Y-värdet minskar med tre när X-värdet minskar med ett. Det ger K-värde minus tre. Det jag ska göra här då det är att leta efter en funktion som har en lutning som är minus tre. Det är ju antingen den eller den. Så frågan är då vad M-värdet är och M-värdet är skärningen med y-axeln. Den får jag genom att ta då och dra en rät linje då. Eh, som går genom mina punkter. Sådär. Och så räkna vilket y-värde eh, jag får där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så svarsalternativ D är det korrekta därför att m-värdet här är lika med 10 och lutningen är lika med minus 3 så minus 3 där och så sen plus 10 så svarsalternativ D